Ja, en halv miljon människor lever idag med cancer och det är väldigt många människor runt om dem lever ju då andra som är påverkade anhöriga till exempel. Och eh, vi har talat om eh, cancer framförallt livet efter cancer när man är färdigbehandlad på sjukhuset. Och nu har jag bjudit in Anett Pavlovic som är psykolog och jobbar just för Cancerrehabfonden, en ideell organisation. Mm. När du har lyssnat på de här två berättelserna, vad tänker du spontant? Jag tänker att jag känner igen både Katrinas och Lottas berättelser. Jag känner igen tankarna. Jag kommer, jag, den kommer komma tillbaka. Mm. Och känslorna som eh, ni beskrev. Som jag tänker att Där skrapade ni på ytan. Där fanns mycket mer att säga om dem. Vad är det för typ av symptom som det kan utlösa det här? Att man lever med den här ständiga oron? hela tiden? Det är en typ av ångest. Ångest är rädsla för ett kommande ont. Mm. Och man ska översätta det. Så man går ju med en ständig mm. rädsla, mer eller mindre hög eller lågfrekvent. Men den är där. Mm. Vad gör man? då? Vad är bästa sättet? att hitta redskap för att hantera det här? Mycket kort sagt så är det ett mycket gott självomhändertagande som innebär att jag vet vad jag ska prioritera, vem jag ska prioritera. Så det vill säga både mig själv, vilka relationer vilka situationer jag sätter mig själv i och vilka jag backar ur. De flesta människor är väldigt vana om att vara till lags. När man ska hämta sig från att ha levt under dödsåt under så lång tid som detta faktiskt är så behöver man kunna återhämta sig på riktigt. – Det vill säga genom att, okej, okay, Vad behöver jag? Ta lite mer plats, ta helt enkelt. Bygg. för sig själv. Du men, men du, för, för jag tänkte, Vi satt och pratade innan här- om att man kanske måste ta i lite och säga när man ser den här blicken eller tolkar det så att kan inte den här personen höra mig längre. Mm. Jag måste få prata om det här för jag mm. känner sån oro och mår dåligt. Man ja. kanske måste vara lite tydlig där. Ja. Samtalet är viktigt. Som, eh, som du nämnde, Lotta, just det här att... Hur länge får jag lov att prata? Och som du sa, vem, kan jag ringa till folk? För Cancer är bara ordet är svårt att ta emot mm. för många människor. Cancer mm. väcker så mycket rädsla i en själv och i omgivningen. Du, nu finns det väldigt lite hjälp, vittnar ju väldigt många om, efter man är färdigbehandlad. Mm. Mm. Och du ser ju då vad som händer med människor som går omkring med den här oron när man inte får ja. hjälp. Ja. För det låter som att det borde vara en självklarhet att man direkt fick någonstans att vända sig. Definitivt. Mm. Det är cancern är borta, men, men hur. Hur ska personen leva vidare? Mm. Det finns föreställningar om eh, att nu ska man gå tillbaka till ett vanligt liv. Personer som har drabbats av cancer de har inte så ofta den föreställningen. Eh, men kanske till viss del. omgivningen kan ofta ha... Åh, oh, vad skönt, nu är det vanligt. Och så slipper jag vara nära det där skrämmande, cancer. Mm. Så att, eh, att få lov att prata om den nu har vi fått, fått höra här, att både Katarina eller framförallt Katarina, för Lotta ska ju åka iväg på läger som ambassadör. Förstod jag. Men att Du upplevde att det var viktigt att få egen tid, men också att det var väldigt bra att träffa människor som hade gått igenom samma sak. Ser du det också? Ja. Att absolut. Det betyder mycket att man ja. får älta med någon som förstår. Älta, älta har en negativ klang. Jag tänker att det är... Älta bearbeta mm. konstruktivt, komma fram, faktiskt påbörja en läkning mm. få lov att tala tills man uh, är nöjd. Mm. Uh, inte behöva förklara, inte behöva vira in någonting. Mm. Mm. Um, och Vill man inte prata så måste det också respekteras. Så, så För det finns ju de som känner att nu måste jag ta pausa. Kanske. Ja. Kan jag tänka mig? Det är absolut, olika beteenden. Uh, när jag jobbade... Uh, när jag jobbar så är det nere i Skåne på, på Foodparts uh, arrangemang med, mm. med cancerhjälp. Som är ett av de här ställena? Och Då har vi en dietist och det är yoga och så är det jag som håller i gruppsamtal. Mm. Och då är det bara jag och gruppen. Och då ska vi ha gruppsamtal. Och ni får lov att vara med hur mycket ni vill och dra er undan. Då det var någon som sitter i soffan och det är gott. Det är mm. bra. För då ser jag, den här personen tar hand om sig själv mm. och är inte till lags och sitter mm. med och Mm. När, när den inte vill prata, utan mm. drar sig undan. Bra, första mm. lärdomen. Ja, eh, bra att ta tag i den hjälp som trots allt finns. Och det är ja. ju rehabfonden som man kan söka till. Vi lägger ja. ut en länk. Ja. Och tackar er så hemskt mycket för att ni kom hit. och på det här läget så får mm. du se nu, Lotta. Mm. Eh, tack för att du kom hit också. Tack för